Och om man tänker och vill ha drömscenarien, då är det precis så här det ser ut. Det här är fantastiskt, jag är så glad. Kenny Mattsson heter jag, är programchef här på Grönan. Och jag blir nästan rörd till tårar. Det är alltid kul att vara på Gröna Lund. Det är roligt och man är lika förvånad varje gång att det dyker upp så mycket folk varje gång man spelar här. Och det tycker jag är kanske det som jag tycker är allra bäst. Gröna, det är liksom, ja, men det är att vara ung och blanka in och se Bob Marley 1978. Sådär. Euro på Grönan. Det blir inte bättre att åka så här. När man var liten så trodde man att Gröna Lund låg i liksom Australien. Jag var tvungen att ha minst varje gång för att skulle börja böna. Jag var bortskämd eller någonting. How is it to be back at Gröna Lund? Very good. What television show do you work for? Gröna Lund. Gröna Lund. Is it your favorite ride? Girls. The girls are my favorite ride. Jag har inte hunnit landa riktigt.